Jakob, välkommen till klubben. Berätta, hur känns det? Ja, fantastiskt. Det är dejligt. Jag är glad och jag är lättad. Jag har väntat lång tid på att det skulle komma i orden, så jag är glad. Hur har den här processen varit de senaste dagarna innan det har blivit klart? Ja, det har varit lång väntetid, tycker jag. Så det har selvfølgelig varit en test på tålmodigheten, men det är det hela värt när det är det här där resultatet, så det är fint. Du var här någon vecka i november förra året och tränade. Vad fick du för intryck då? Ja, men där fick jag supergott intryck. Det var fint på träning och det var god folk som arbetade i klubben och allt var egentligen som jag hade hoppat på att det ville vara. Så på det tidspunktet är det klart det förstärkte bara mitt hopp om att det skulle vara min nästa klubb och det är därför jag självklart är lättad och glad över att jag står här idag. Så det är helt optimalt. Vad är det som lockar med att komma till AIK? Det är en kämpe klubb. Sinnssykt stor fanbase, stor uppbackning, spel med i toppen. Hvor det är sjovt, chansen för att vinna troféer. Sinnssykt spännande by också att få lov att bo i och utforska. Så det är bara hela parken egentligen som jag syns är fullständigt optimal. För de som inte har sett dig spela, hur skulle du beskriva dig själv som målvakt? Ganska rolig. Gärna prova att ha så mycket överskott som möjligt på banan. Mycket komfortabel med att spela med fötterna och distribuera bollen. Men overall tycker jag är okej. Komfortabel på de flesta områden. Stadig med massor möjlighet för att förbättra sig självklart. Men ja, ganska rolig person att vara omkring. Och det är det som jag gärna vill smida på min hållkamrater. Vad är dina förhoppningar när matcher och så vidare börjar? Är du första målvakt, tycker du? Det är det jag hoppas på, det är det jag satsar på och det är därför jag skriver under att det är klart det är mitt mål att jag ska spela och jag ska spela alla kampene. Så det är det jag kommer till att arbeta hårt för. Det är inte något som är garanterat, det är inte någon som har lovat mig någonting. Det får bara lov att visa på träningsbanen, men det passar mig också helt fint. Det är där jag följer mig bäst pass, så det är inget problem. Vad känner du är viktigast för dig nu i början med liksom dels här på plan på träning men även runt omkring? Hur gör du för att liksom komma in och akklimatisera dig så snabbt som möjligt? Ja, men det är bara det var jag är mest komfortabel, det är på banan och när jag får lov att träna och spela fotboll så är det klart så är det många ting runt omkring och när träningen slutar så är det några praktiska ting som ska ordnas. Jag har en kæreste och två små barn och de ska självklart också till på ett tidspunkt. Så det är klart, det är ju bara att komma i kontakt med folk och lära folk så gott att känna så hurtigt som möjligt. Men huvudsakligt är det att komma på träningsbanan, för det är det jag savnar, det är det där, kan man säga, jag har undvärt i en lång period. Och det är det jag längtes efter, det är att komma igång med att träna och arbeta på banan. Så det blir liksom det blir första prioritet och så får det andra lösa helt fint. Har du sett några match på Friends? Har du sett supporter? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag är kun sån på YouTube och sån diverse. Jag har inte varit där själv. Så det glädjer mig helt sinnssykt till. Alltså, jag har hört fantastiska ting om fansen, om stämningen på stadion och sånt ting. Så det är också något av det som har lockat. Det glädjer mig till att uppleva.